ihåg i somras, då var det faktiskt en turné som heter En vacker kväll. Och jag har varit helt slut sedan dess. Men nu har jag återhämtat mig och hamnat här uppe i Stockholm med en fantastisk trave skivor. Nämligen En vacker dag som kommer den 22 september. Och jag tänkte nämligen signera de här. Så att alla ni blir glada. Så snyggt. Är den här svart eller grön, kan man ju då undra. Grön. Titta. Det finns typ 3 gröna ex. Nej, vad kan det finnas? 500 kanske? 300? Jag vet inte. Men de är snygga i vilket fall som helst. Och kan bli din. Any day. Tack för mig.